då är det ordentlig vinter. Många, många minusgrader just nu. Så det blir mycket kläder. Kan man dra upp så här? Jag har flera lager här, så jag har ett par röda strumpbyxor under. Och så de här, de är till och med fodrade inuti. Och sen har jag då en sån här täckkjol. Oj, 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 ser jag det. Det är verkligen kallt. Sen har man ju liksom dubbelt på sig så. En vinddragsjacka. Och såklart har vi ju västen. Åh, värmevästen. Men jag kör ingen värme just nu, utan den är ganska varm som den är. Så att jag behöver ingen värme på. Men det finns en sån en liten ficka här. Och i den fickan så finns en sladd. Så, och då lägger man ju ett litet batteri där, sån här, ni vet, en laddar helt enkelt, en liten sån. Och så sätter man i USB där, och sen så kan man trycka på den här knappen som vi ser här. Och då blir det olika färg beroende på vilken värme jag vill ha. Den är jätteskön! Mm. Och så kör vi halsduk. Fast jag ska inte göra så, för jag tycker det är skönare att göra dubbelt så här. Så, halsduken på. Ja, det är inte klokt. Det är kallt. Och varmt där. Och så har vi ju såklart jackan också här. Ja, vinterjackan. Mössa ser ni ju redan att jag har på mig. Nu ska vi se där. Ta upp tofsarna här. Nu ska vi se. Det är flätorna. Oj, så där. Nu ska vi ut i vinterkylan. Men det är inte så mycket snö just nu. Det kanske kommer. Det har varit förut, men det här är Stockholm som firas nu på vintern i december. Nu är det den 8 december, tror jag, eller något sånt. Vantar. Ja, men det var väl alltid stort sett. Så det är det jag hade tänkt att visa, att det faktiskt är ganska kallt just nu. Så på med era grejer. Frys inte bara för att ni inte tycker att ni är snygga i någonting. Det finns faktiskt outfits som är jädrigt snyggt, tycker jag i alla fall jag.